kan väl få en publiksiffra på en 7-8 tusen. Då gäller det att fylla platsen medan jag säger så, tummen upp, och då kommer starten att gå. Där går alla sex iväg. Jimmy Larsson ser riktigt vassen fram. Nu behöver du fan bara åka två varv och nästa hit istället. Och där fick du målflagg på fjärde varvet. Grattis!